lever i ett globalt internationellt samhälle där det är viktigt att göra sig förstådd på alla språk. Vi är alla bäst på vårt eget modersmål, men för alla andra språk finns det hjälp. Och du kan få denna av kvalitetsmedvetna företag som tillhandahåller översättningsservice, som Baltic Media. Språkserviceföretaget Baltic Media finns i de baltiska staterna och Skandinavien sedan 1994 och är certifierat i enighet med ISO:s kvalitetskrav. Kvalitet, snabbhet och låga priser kännetecknar grunderna för Baltic Medias unika service. Vi specialiserar på språk i Östersjöområdet, inklusive Norden, Baltikum samt övriga Europa. Men vi har även kompetens att sköta alla världens språk. Vi erbjuder kvalitativ och professionell översättning och lokalisering av olika texter samt språkkurser. Allt som behövs för kommunikation i det flerspråkiga miljön. Baltic Media är ett internationellt företag och våra anställda talar våra kunders språk. Baltic Media strada Skandinavia och Baltia. Biroji pašlaik atrodas Rīgā, Stokholmā, Daugavpilī, Valmierā, Viļņā un Tallinā. We differ from our language service providers with personalized and friendly client service, quality guarantees, insurance against translation errors and 20 years international work experience, which ranks us among the leaders of the field in the Baltics and Scandinavia. Our clients can reach us no matter where in the world we are located. Varje översättning går igenom tre steg i vår kvalitetskontroll. Översättningen görs av en professionellt utbildad översättare som är bosatt i det land där översättningens målspråk är det officiella språket. Därefter redigeras och kontrolleras översättningen. The key person in this process is Baltic Media project manager, who plans the project, selects suppliers, software, and keeps continuous communication with the customer. Companies and institutions involved into the process of international communication trust us the text adaptation and localization for local markets, and also text globalization for the text to be comprehensible in any country of the world. Översättningar av dokument som bestryks av Notarius Publicus eller Kammarkollegiet, auktoriserade översättare, lokalisering av webbsidor på ett av världens många språk och desktop publishing. Detta är bara några av de tjänster som Baltic Media kan erbjuda dig som fullödigt kommunikationsföretag. Baltic Media kan hantera text med olika komplexitet inom alla fack. Från reklamtexter till tekniska instruktioner inom flygindustrin, maskintillverkning, läkemedelsindustrin med mera. Detta bekräftas av den långa listan med positiva kunder från hela världen. Samt även det faktum att Baltic Media är en officiell leverantör av översättningar för institutioner i Europeiska unionen. If you are looking for a high quality and reliable language service provider in the Baltic and Scandinavian market, do not hesitate to contact us. We will tell you more about how we ensure that.